Ellen Holm. Jag är litteraturvetare och också en av de som driver Antikvariatet. Och med mig här är Puja som har precis kommit ut med en bok. Det är jättekul. Jättekul att du är här. Välkommen. Tack. Den heter ju då Invandringens genealogi, den kulturella förklaringsmodellens historia i det svenska skolväsendet under 1900- och 2000-talet. Och jag tänker att vi ska börja lite där. För att i själva titeln så pratar du om till exempel den kulturella förklaringsmodellen. Och jag tänker att det är bra att börja ut lite begrepp här. Så vi alla på samma bana. Kan du förklara lite, vad innebär den kulturella förklaringsmodellen? Och är det då samma sak som kulturrasism? Om vi börjar ett steg bak till och med, så för att bara liksom tala klarspråk, så pratar man ju om den sociobiologiska rasismen, kanske den klassiska rasismen som vi känner den, med kolonialismen kanske som dess höjdpunkt. Och någonstans runt efter andra världskriget, någonstans mitten av 1900-talet, också när till exempel Rasbiologiska institutet i Uppsala formellt läggs ner, omvandlas till någonting annat, så börjar man ju prata om den här giltigheten i rasbegreppet, i alla fall i vissa delar av världen, får sig en törn. Och om vi tar till exempel som en filosof som Etienne Balibar som pratar om att någonstans där och senare mot 1900-talets slut så lever vi i delar av världen i samhällen präglade av rasism utan raser ungefär. Så det är väl för att på ett enkelt sätt säga vad som händer när det här klassiska eller sociobiologiska rasbegreppet tappar sin giltighet. Samtidigt som man pratar om också avkoloniseringen, och man pratar om det här med minoritetsbefolkningar, man pratar om till exempel Balibar pratar ju om det här med förort, när han pratar om invandringskomplexet. Går ju väldigt mycket in i det här temat som jag skriver om också. Men vad händer när de här sociobiologiska raserna tappar sin giltighet lite grann, om man säger så. Där kommer kulturrasismen. Så enkelt sagt, kultur, vi pratar inte om kultur som i musik och så vidare, utan vi pratar om kultur som i den här idén om att det finns enheter, eller så här, om vi säger att den sociobiologiska rasmodellen så att säga bygger på att man kan begripa människor, samhällen, värden, egenskaper utifrån då vissa biologiska eller rasbaserade egenskaper eller attribut, så säger vi den kulturella förklaringsmodellen, om vi kommer in på den då, att världen väldigt väl kan förstås utifrån kulturella enheter. Så vi pratar alltså om kulturen som tar delar av nationen, tar delar av folket, tar delar av rasen, bygger på fortfarande en idé om ett arv. Liksom. Men det handlar om det här med värderingar och beteenden och sätt att tänka, sätt att vara. Kulturbegreppet är ju lite mer flexibelt där också. Och vissa menar att det är också en anledning till att den har sin styrka. Att den är lite plastisk och flexibel, att den kan användas lite så som brukaren vill ha den. Så nu har jag lite grann indirekt kommit in på alla de här tre delarna då. Alltså dels den här klassiska sociobiologiska eller rasbegreppet om kolonialismen och den biten. Kulturrasismen som tar över någonstans runt mitten av 1900-talet. Och den kulturella förklaringsmodellen, om man ska säga något mer om den, det är alltså den egentligen grund, man kan tänka kulturrasismen som en giltig slutsats, en av flera möjliga slutsatser utifrån den kulturella förklaringsmodellen. Så den kulturella förklaringsmodellen blir ju en form av plattform som gör hela den här kulturrasismen möjlig. Det är lite det jag menar här. Att, den krävs för att liksom kunna legitimera kulturrasistiska idéer, och kulturrasismen är den direkt sorterande som säger liksom rasismen, vi tar till exempel Balibar och Wallerstein pratar ju om rasismen som gör den underordnade socioekonomiska positionen någonstans möjlig att leva med även för den underordnade. Den ger en förklaring liksom, till underordningen. Den har en tydlig koppling till klassen och den socioekonomiska statusen just. Vid behov kan den förgöra rasismen. Kulturrasismen har ju också den här stratifierande potentialen, om man nu ska säga. Den kulturella förklaringsmodellen är själva det som gör att vi kan tala om att det finns kulturella enheter som skiljer sig åt i första taget. Oavsett hur vi hierarkiserar dem sen. Precis, så den i sig är inte rasistisk, men den möjliggör
den är grunden för. Exakt. Det var det jag menade med att det blir som en av de giltiga slutsatserna. En av dem, för att kulturella förklaringsmodellen brukar ju oftast formuleras väldigt positivt. Liksom vi har positiva kulturella arrangemang, vi har liksom kulturföreningar, vi har en positiv ambition med det här med mångkultur, att inkludera och så vidare. Även i skolan, det genomsyras av den. Men det är här baksidan av den, som vi kommer säkert komma in på det sen också, med just att det här med att man pratar om likheter till exempel, som att det ska skilja över skillnaderna. Liksom. Genom att ta fram det positiva görs också det negativa talbart. Det här kulturbegreppet, den kulturella förklaringsmodellen, är ju hela tiden behäftad med liksom komplexiteten. Att det finns alltid en överhängande problematik. Liksom. Det finns alltid en potential, en risk liksom. I kulturkrock bygger ju på den idén. Liksom. Ja, precis. Att det är två enheter som möts och inte kan samverka. Exakt, precis. Där närmar vi oss lite mer de här möjliga kulturrasistiska slutsatserna. Det är väldigt tätt sammanvävt, de här två. Förklaringsmodellen som någonstans lägger grunden och kulturrasismen som blir en möjlig slutsats. Ja, men bra. Då har vi nu på samma plan som alla, tänker jag. Ja, det är väldigt bra. Och tänker jag, i invandrarens genealogi så kan man också då se en tydlig kronologi, alltså en tydlig utveckling, om man kan säga så, i hur kulturbegreppet införs och utvecklas i läroplanerna. Det är ju det som studien mer eller mindre har gått igenom, tänkte jag säga. Vill du berätta lite om det här? Ja, precis. Man kan väl säga, om vi man bara ska nämna någonting om boken. Det är ju en studie av läroplanerna till stor del. Läroplanerna i skolan i Sverige, i skolväsendet. Från 1900 till senaste då, 2011 års läroplan som råder just nu då. Redan 1900 finns ju kulturbegreppet. Det är inget nytt begrepp, är det inte. Det finns där, det har en väldigt tydlig, stark koppling till det här särskilda sättet att tänka, till exempel. I ämnet svenska, som då heter modersmål runt 1900, så ska språket då väcka kärlek till svensk kultur, till exempel. Det är liksom idén med ett syfte med modersmål, så är det svenska undervisningen då. Så idén, själva det här med kulturidén eller kulturbegreppet, finns ju redan där då. Och även i studier av till exempel tyska eller främmande språk så ska det säga någonting om det andra folket. Jag pratar om språk här, som du märker. Språket är ju en av de här delarna, jag nämnde inte det, men den kulturella förklaringsmodellen kan man förenkla det. Man kan säga att det är liksom ett nätverk av olika associationer och föreställningar. Så alltså språkets koppling till tänkandet, kulturens koppling till den psykoemotionella utvecklingen. Som Socialstyrelsen har flera modeller kring också. Vi kommer komma in på det sen också säkert. Det finns massa olika, det här arvet, det kulturella arvet som alla bär med sig. Det finns vissa föreställningar som är som i ett nätverk. Det är den kulturella förklaringsmodellen också, som jag inte var inne på. Det som händer är väl någonstans att, intressant nog, samtidigt som Balibar till exempel pratar om det här med rasism utan raser mot slutet av 1900-talet, så är det just runt mitten av seklet, jag skulle säga 1955, med läroplanen då, undervisningsplanen, så står det tydligt liksom att människor ska förstås, eller kulturer ska förstås som beroende av varandra, inte isolerade. Här någonstans upplever jag, om man ska historisera någonstans här mellan 1900 till 2011, här någonstans upp mitten av 1900-talet så händer någonting med kulturbegreppet i skolan. Det får en väldigt central roll. Mot 60-70-talet börjar man prata också om det här med samhället har internationaliserats. Det har liksom skett någon form av, det finns en komplex värld just nu. Därför behöver vi lära oss om växlingar i kultursituationen. Kulturbegreppet börjar liksom genomsyra mer och mer idén om liksom samhället och hur folk funkar och vad som ska göras, så att säga. Det är alltid det här möjliga problemet, men också en möjlig lösning. Och det är någonstans, jag skulle säga det är alltså 90-talet, med 94 års läroplan, så är det den sista också eran, ett av de sista kapitlen i boken som man kallar för kulturkomparativismen. Om man jämför med till exempel innan, runt 50-tal, så studerade man mycket det här främmande. Liksom främmande geografi och så vidare. Och så. Det som hände på 90-talet, då har ju också skett en migration.
skillnaden är att med den här kulturkomparativa ansatsen eller praktiken är att nu ska alla de här kulturella jämförelserna, för det är det är kulturkomparativa jämförande. Det är det som är väldigt, väldigt liksom präglande med den här epoken som fortfarande är i. Att man ska hela tiden jämföra olika kulturer. Vad är likheterna, vad är skillnaderna? Det som är skillnaden där är att det utgår från elevernas egna kulturella olikheter. Så där ser man i jättemånga ämnen i läroplanerna att det ska utgå från elevernas egna kulturella bakgrund, deras egna. Det finns exempel till exempel där de skriver, väldigt roliga exempel också med läroplanerna, men till exempel där klassen gör en interkulturell resa till sitt andra hemland Jugoslavien. Och så får barnen visa dina bilder till exempel, och så ska de lära sig om liksom historien där och så vidare. Det är den positiva ansatsen liksom. Men det är också väldigt präglad idé av en kulturell idé, att det finns någon form av essens där också. Det finns någon jugoslaviskhet liksom, som vi ska lära oss om man säger så. Så där, om man ska bara göra någon form av historisering så boken är ju liksom det är ju en idéhistorisk typ av bok om man säger så, med en epokisering, och 94 till där vi är nu är den här liksom frenetiska, nästan kulturkomparativa stadiet där man jämför hela tiden likheter och skillnader. Jag har inte ens kommit in på det, men det finns väldigt mycket också, till exempel det här med det är ju också en särskild undervisning för invandrarbarnen. Svenska som främmande språk till exempel. Och i den typen av eller modersmål och så vidare, där står det också väldigt tydligt i läroplanerna hur de här till exempel invandrarbarnen ska jämföra egna förhållanden då, givetvis den egna kulturen och den egna nationen, med svenska förhållanden, likheter och skillnader. Det finns en idé om ett väsensskilt svenskt samhälle här hela tiden som ligger latent liksom. De ska lära sig om det här svenska samhället och de ska rotas i sin position som minoritet. Det finns också en idé hela tiden om det här med att ibland är den latent, ibland framträder den mer manifest, men det finns hela tiden en norm. Liksom. Det finns en norm. Svenskämnet är det ämnet som har mest undervisningstimmar av alla ämnen. Liksom. Och tänk då kopplingen mellan språk och kultur. Det finns mycket den här typen av nätverk och kopplingar som bygger en form av norm. Liksom. Så som då de här med andra kulturella bakgrunder då ska förhålla sig till hela tiden. Också i minoritetsläge. Och uttryckligen som minoriteter och liksom rotas i båda men veta sin position. Men jag tänker vi kanske kan fortsätta där. Jag har en fråga faktiskt kring det. Nu ska vi se om jag hittar den. Jo men precis. Jag ska läsa ett citat här ur din bok. Under det tidiga 1900-talet studeras i klass 1 Sveriges geografi utförligare, Norges geografi och en sammanfattande översikt av skandinaviska halvön. Med det övriga Europas geografi påbörjad, det gör man i årskurs 1. Först i klass 4 påbörjas de främmande världsdelarnas geografi och i klass 6 sammanfattas och behandlas de viktigare kulturländernas, företrädesvis Sveriges geografi. Vi har här att göra med ett trestegsförhållande bestående av Sverige, Europa och främmande världen som på samma gång betecknar en betydelsehierarki bestående av mer och mindre viktiga kulturländer. En hierarki där de centrala områdena anses vara det viktigaste med störst betydelse, medan de allt mer perifera områdena får allt mindre betydelse. Vill du utveckla detta lite mer? Prata mer om detta. Det är ett jättebra exempel i geografiämnet. Det står väldigt uttryckligen i läroplanen att det ska ägnas mer tid åt det mer betydande. Och det är i de tidigare årskurserna. Det är liksom Sveriges geografi, det är hembygden, det är det nära liksom. Det är den egna nationen, det ska säga något om det egna folket. Och så är det en väldigt tydlig trappa. Så, i senare åldrarna så man påbörjar övriga Europas geografi till exempel, något om de främmande länderna. Så det är liksom det hela tiden den här, och det sägs uttryckligen, det skrivs att det finns en vikt i det hela, det är viktigt att kunna det egna liksom. Jag vet inte om man ska säga, det är väl ganska uppenbart tänker jag också vad det får för konsekvenser. Eller vad det får vad gör det med hur vi ser på barn? Och de barnen som ska läsa de här kurserna eller läroplanen. Precis, det är väl kort och enkelt svar är att det blir en form av normalisering, en icke-verbaliserad normalisering. Man tänker inte på det, men det är givet att det finns det är det som är normen. Liksom. Det är när vi pratar om normen, att det finns någonting som bara är givet och som vi förhåller oss till. Så. Och där utvecklar också skolan tydliga idéer i läroplanerna om det här med att man ska förstå till exempel konflikter internationellt, delvis utifrån kultur. Liksom. Eller den typen av
vad ska man säga, friktion som kan uppstå mellan folk. Det är liksom, och det är också lite det här vagheten i det. Liksom, så, det uppstår krig för att vi är olika. Så, på något sätt. Olika kulturer. Det bygger ju också hela tiden vidare på den här idén om krocken eller konflikten. Det är hela tiden en komplex samhälle, en komplex internationell värld. Så det är klart att det gör någonting med vår uppfattning. Det är det också som är hela idén med boken, att den kulturella förklaringsmodellen liksom, den är väldigt, väldigt framträdande. Jag kan nämna någonting om det också. Lite av en idé här, eller någonting som jag har jäckats av är också, om man tänker bara så här att skolan, till exempel bland historiker och vissa statsvetare och så är det ganska liksom vedertaget att skolan är kopplad till nationalismen. Alltså nationalismen har kunnat reproduceras till stor del genom skolan. Nu pratar jag inte bara om Sverige, utan internationellt. Även i kolonierna, typ det brittiska imperiet och så vidare. Jag läste om brittiska liksom, systemet och så vidare. Brittiska nationalidentiteten och så vidare. Men också det är ganska vedertaget och så. Och att historien ofta centrerar kring det egna nationens historia i många länder. Så kopplingen mellan skola och nationalism är ganska tydlig och har varit det. Men det var väl också någonstans där jag upplevde att rasbegreppet är ju redan till viss del, det är ju hårt ansats. Förståeligt. Det här sociobiologiska. Och vad händer när vi övergår till en kulturrasistisk epok? Kan man inte göra samma sak med kulturbegreppet? Om vi kan dissekera rasbegreppet och säga att det är mer variation mellan raser, inom raser. Exakt, än mellan raser. Varför kan vi inte göra den typen av elaborering med kulturbegreppet? Varför kan vi inte säga att det finns större skillnader inom kulturer än mellan kulturer? Det är jag kan garanterat peka ut gigantiska skillnader mellan mig och mina grannar i mitt trapphus. Liksom. I många hänseenden. Hur vi tänker, hur vi värderar och så vidare. Oavsett lite grann var jag bor. Men det är lite grann det som jag ansatsen också i den här boken, att jag vill utmana lite de här idéerna. Även om syftet här är kanske inte att gå in på och säga vad finns inte. Men det finns ju någonstans en idé här av att är det verkligen så enkelt att vi kan säga att det finns en kulturell enhet som vi är en effekt av som individer och vi är så starkt präglade av den att vi kommer krocka, vi kommer chockas, att vi kommer få psykiska besvär, vilket är vad Socialstyrelsen står i alltså invandrare får psykiska besvär om inte deras föräldrar lyckas kulturellt adaptera. Man pratar till och med om suicid, självmord bland invandrarbarn för att deras föräldrar inte har lyckats lösa sin kulturella konflikt situation. Så det finns mycket om det här, och det här för mig har det varit lite en gråzon att jag vill gå in här och liksom se dels hur det reproduceras, och det är det som har varit mycket här i studien, men också för att jag tycker att det finns någon lucka här. Kulturbegreppet är väldigt starkt, det var det jag ville komma till. Det har en väldigt stark position idag. Och det tycker jag att man kan göra någonting åt. Jag tänker att i exemplen som du lyfter här nu då, i din bok, så kan man ju tydligt se den här hur nationalismen och främmandet av invandraren konstant fortsätter stärka, som du säger, att den fortsätter liksom, att de som går i hand och hand i hela utvecklingen här. Och hur kan vi då förstå nationalism då i ett mångkulturellt samhälle? Går det? Jag tycker det är väldigt komplicerat och är väldigt intressant också, för nationalism bygger också på det här idén om att det bygger ofta på det här idén om att ena nationen liksom. Till exempel under vissa koloniala eller imperiala perioder när man skulle ena folket mot arbetarna till och med de övre skikten i det landet mot koloniernas arbetare, och liksom men de är ju som de är liksom. På det enandet, det tycker jag är intressant med nationalismen och kulturbegreppet, den kulturella förklaringsmodellen här, för någonstans det som händer är ju, alltså vi har fortfarande en nationell och kulturell norm. Det har vi ju. Liksom. Den reproduceras här. Men vi har samtidigt det här jämförande, vi har samtidigt det här liksom, det splittrade, det här liksom komplexa, det med massa olika kulturer, minoriteter. Det som också är en grund i den här boken, och som jag tycker verkligen är värt att nämna, det är att någonstans är det här också ett sätt att förstå en klassdelning. Så det bygger på en klassanalys också, där vi har utlandsfödda invandrare, eller vad vi kallar minoriteter eller så, i stor bemärkelse, som är överrepresenterade i den socioekonomiska hierarkins lägre skikt.
rasism, som jag var inne på först när jag pratade om det här med att rasismen underordnar och gör den underordningen legitim, till och med för den som innehar positionen. Kulturrasismen eller kulturidén har ju samma typ av effekt här. Det är en kulturrasism. Det som händer är att vi har en norm och sen så har vi liksom minoriteter eller utlandsfödda som inte får de jobben de är utbildade till eller vad det nu är, eller har anställningar och så vidare. Där kulturbegreppet eller den kulturella förklaringsmodellen snarare fragmenterar. Den fragmenterar. Om nationsidén ska ena så sker det ett enande i någon form av norm liksom. Och ett fragmenterande samtidigt hela tiden. Där de fragmenterade i de lägre skikten också hela tiden ska förhålla sig till normen. Det är ganska komplext liksom. Men det är lite grann som en klassanalys ser ut här. Det är hela tiden en form av norm, en form av idé, en form av liksom, idé om det svenska samhället som vi minoriteter ska förhålla oss till, och samtidigt är det vi som får de sämsta jobben. Liksom, eller så. Så det är väldigt komplext och det splittrar. Det finns ju också mycket idéer om det här redan med hur den här typen av fragmentering till exempel stör möjligheten för sammanhållning inom till exempel arbetarklasser och så vidare då, genom att motsätta i sådana här mindre enheter hela tiden. Liksom, men det är vi jugoslaver, det är vi iranier som ska liksom, vi är bättre än vi förtjänar de här jobben mer, vi har kämpat hårdare liksom, till exempel. Vi är si och vi är så liksom. Vi är mer utbildade, vi ska ha de här jobben. Men i slutändan tävlar vi om de knappa resurserna båda två. Liksom. Och fokus riktas inte mot de som har resurserna. Nej, det egentliga problemet. Liksom. Ja, precis. Så den effekten har ju också kulturrasismen på ett väldigt komplicerat sätt. Så ett sätt som jag menar, det är komplicerade för de som blir offer för det, om man säger så. Jag menar inte att det bara är offer i alla är ju liksom, accepterar ju den kulturella förklaringsmodellen, men vissas kamp blir försvårad. Ja, men precis. Nej, men verkligen. Nej, men jätteintressant. Jag tänker vi ska fortsätta prata mer olika tankar och så. Men jag tänker vi ska prata lite om själva upplägg, alltså om boken. Hur fick du det här uppslaget? Man kan ändå säga att till en betydande del så är det här en fortsättning av en diskussion eller av en skola eller vad man ska kalla det för, som har redan där jag slutade senast min läsning på 70-talet någonstans. Alltså inte när 70-talet, då levde inte jag. Men texterna på 70-talet. Jag glömde inte säga det. Du är ju legitimerad psykolog, men du är ju också idéhistoriker. Det glömde jag helt på att säga. Jag ber om ursäkt. Tror jag att jag glömde att säga. Jag kan säga någonting om det också. Precis. Jo. 70-talet, där har vi till exempel en väldigt känd person som Pierre Bourdieu till exempel, som skriver reproduktionen. Som skriver om hur klassamhället eller klassförhållandena reproduceras genom skolväsendet. En sociologisk analys av liksom skolan i Frankrike då, utbildningssystemet. Och någonstans är det där, eller Louis Althusser till exempel, som pratar om ideologiska statsapparater och om skolan som den enskilt viktigaste statsapparaten under det kapitalistiska produktionssättet för att reproducera de kapitalistiska produktionsformerna. Skolan gör genom ideologi, det är Althussers tes. Liksom. Rasismen är ideologi. Så någonstans tar jag vidare en utarbetad idé, eller vad man ska säga, som finns. Och jag vill förstå den utifrån förhållandena vi lever i nu, utifrån kulturrasistiskt begrepp. Där har ju inte, med de begreppen jobbade inte Bourdieu och Althusser till exempel på det sättet. Någonstans är det där jag försökt göra en analys av hur skolväsendet som statsapparat förhåller sig till den rasism som genomsyrar den socioekonomiska ordningen här egentligen. Så det är den diskussionen jag tar vidare. Sen har vi ju Foucault som alla känner till också, som pratar till viss del, skriver han om skolan, men kanske mer kopplat till disciplin då, liksom, och den typen av mekanismer. Så där har vi väl vissa kopplat direkt till skolans funktion när det kommer till reproduktionen av det kapitalistiska produktionssättet och dess förhållanden, till att dela och hierarkisera människor som ska korrespondera med en liksom, vad man ska kalla det för, samhällets bas eller ekonomiska strukturer, om man ska använda marxistiska begrepp. Sen har jag en annan väldigt tydlig, någonstans två personer som jag influeras väldigt mycket av är
jag tror jag skriver det någonstans också i boken. Det är Benedict Anderson och Michael Billig som är, de är väl statsvetare och någonting skulle jag gissa. Och som har skrivit om nationalism väldigt mycket. Och det tipsar jag starkt om man är intresserad av det. Benedict Anderson var en av de starkaste influenserna till den här boken. En av de mest kända heter ju Imagine Communities. Eller han pratar ju, för honom är nationalism föreställd gemenskap. Det är liksom hans tes. Jag har många referenser från hans. Det är väldigt intressant liksom. Hur är de olika, typ genom museet, Nationalmuseet eller genom liksom, skolväsendet då till exempel. Massa olika typer av institutioner, hur man skapar nationen som en föreställd gemenskap. Jag har inte träffat alla i Sverige, liksom, jag vet att vi är svenskar. Alltså, det är rätt intressant. Liksom. Och jag vet att jag har någon tillhörighet trots att man inte har någon aning om något. Michael Billig han har också en jätteintressant bok, Banal nationalism, om man ska göra en svensk översättning av den. Som handlar om just det här med reproduktionen av nationalism. Om hur egentligen, det här är väldigt viktigt, och det här är också en ansats jag har tagit med mycket i den här boken. Det finns en idé av att både rasismen, och vi kan ta rasismen som exempel, den är förknippad med en form av extremhöger. Man pratar rasism, man tänker liksom högerextremism. Det som jag har försökt visa här, det är ju att problematisera hur i liksom demokratins epicentrum, skolan, hur liksom kulturrasismen är så nära förknippad med de här idéerna, den kulturella förklaringsmodellen. Hur demokratin och rasismen hela tiden går hand i hand på något sätt. Det blir en giltig slutsats ur demokratins egna idéer. Det är demokratin som sysslar med mångfald, som sysslar med att inkludera de här separata enheterna som man tänker, eller hur? Michael Billig pratar ju om banal nationalism som i att det är just genom väldigt vardagliga praktiker, viftandet av flaggor, sportevenemang som den här reproduktionen sker liksom av nation, att det finns en nation. Och att de här är väldigt viktiga, den här typen av banala liksom, händelser, evenemang. Det är väldigt viktigt sen när det är dags för krig till exempel. När patriotismen ska fram. Liksom. Så hans... Den har också influerat boken väldigt mycket i det här vardagliga, i att visa det här dagliga, det här till synes. Han pratar ju om det här att nationalism det är inte alls så att det är liksom extremister som har skapat nationalismen. Men man tänker patriotismen, det är ingen extremism. För honom är det liksom, det är hissandet av flaggan. Det är nationalism. Det där är nationalismens kärna. Det är det som legitimerar nationalismen. Man kan tänka på liknande sätt med kultur. Alltså idén om kulturen. Vi pratar alla om kultur. Så. Det är helt harmlöst. Men det är inte harmlöst när vi sen underordnar. Eller använder en annan referens i boken. En från Lunds universitet, tror jag det var, en avhandling. Som visade på, inte för så länge sedan, hur personer med arabisk klingande namn till exempel på arbetsintervjuer i Sverige på arbetsintervjuer fick frågor om liksom, kultur och värderingar, kulturella värderingar istället för yrket. Vilket då personer med svensk klingande namn inte fick. Och det är ju idéer som hela tiden är normala. Hur förhåller du dig till den här, du som är, jag vet inte var du kommer ifrån. Du vet, så här, vad har du med dig? Hur reagerar du på det här? Det blir någon form av särskiljning. Den personen kan ju inte visa upp vad den kan på samma villkor som den som individualiseras. Ja men precis. Man också blir representant för den kulturella enheten och också stå till svars för det. Precis. Där finns också olika exempel i boken av hur en förälder till exempel ska representera den turkiska kulturen. Jag ska inte spoila. Det får ni läsa i boken. Precis. Men du har också en mer personlig ingång. Ja, det är sant. Det var det jag skulle ha pratat mycket nu. Precis, jag jobbar som skolpsykolog. Och har jobbat i många olika kommuner. Och både i liksom mer välbärgade områden och mer socioekonomiskt utsatta områden helt enkelt. Förorter som man kallar det. Och nej, men det var väl egentligen en av de tydligaste kopplingarna för mig. Där jag upplevde kopplingen mellan idén om kultur. Då hade jag inte formulerat det som den kulturella förklaringsmodellen. Utan det var bara
de pratar mycket om kulturtillhörighet här på skolorna. Och då var det ju bara såklart i förortsskolor där om det var elever som bråkade eller om det var elever som kom sent så var det för att familjens, deras kultur, de värdesätter inte utbildning. Eller men det är deras kulturer, de är ju sådana liksom. Vi vet, men det är några släkten, det är några familjer där uppe i det området och alla är sådana här liksom. Men det är ju så, det är ju deras kultur liksom, de har med sig det. Det är deras bakgrund. Så där blev det väldigt, jag blev ganska chockad rent så, alltså hur det här, innan jag satte igång med studien. Liksom. Hur stark den här kulturidén är för att förstå det avvikande eller det man tycker är problematiskt. Så det var min personliga idé också. Ja, jag tycker det är också väldigt intressant just med tanke på att precis, man har idén om att skolan ska vara den här demokratiska platsen, den ska bygga så här bra samhällsmedborgare. Och sen så gör vi undantag eller vi särbehandlar barn från de här kulturella enheterna. Ja, det är en väldigt intressant och alltså läskig såklart. Ja, just. Får man ju verkligen säga. Det är någonting med det här med, det finns hela tiden, och det genomsyrar också boken och läroplanerna som jag studerat, det finns hela tiden den här motstridigheten. Det är helt den här viljan att visa likheter. Men fan, det finns skillnader också liksom. Alltså och det är problematiskt också. Men det finns en potential. Men det finns också ett problem. Å ena sidan det och å andra sidan det. Liksom. Och de ska rotas i båda hela tiden. Men misslyckas de rotas i det, då uppstår det stora problem. Liksom. Vi har förortsproblematiken. Vi har de segregerade. De som inte har anpassat sig. Ja, men precis. Så det finns hela tiden en motstridighet i det här. Det finns rörelser fram och tillbaka hela tiden. Genom att visa det fina och det vackra, men också att det finns en mörk baksida. Ja, men verkligen. Och vi pratade om det här med att det är läroplaner som du har gjort studien baserad på och styrdokument och även så. Är den riktad till alltså folk som jobbar inom skolan? Nej, inte alls faktiskt. Inte alls. Inte alls riktat till skolpersonal eller så. Men det är klart att jag antar att det kanske finns någon närhet till det att man tänker att skolväsendet och då blir det intressant för mig som skolpersonal. Men skolan är ju egentligen bara ett exempel. Skolan är ju bara den objektiva platsen där den kulturella förklaringsmodellen i slutändan kulturrasismen får sin giltighet. Det skulle lika gärna kunna vara en analys av någon annan institution eller apparat eller media eller politiken eller liksom, skolan är ett exempel. Det är liksom en plats där de här ideologin får sin praktik och utövas och formas liksom, och formar. Så det är egentligen bara ett exempel. Jag skulle säga så egentligen alla som är intresserade av någon form av frågor om rasism såklart. Samhällsanalys, klassanalys, hur kan vi begripa det här klassamhället till exempel. Och framförallt det här hur det reproduceras. Det är väl den frågan tycker jag är väldigt intressant och viktig här. Och jag har försökt visa hur det reproduceras på det här liksom dolda, normala, positiva sättet. Precis. Så att det smyger sig in i läroplanerna. Fast på, som sagt, precis som du säger, att det är, man vill ha en god intention. Men att det ändå är jätteproblematiskt. Men fortfarande det är ingen stor skillnad från 50-talet. Liksom. Kan du berätta lite om arbetsprocessen? Hur har det liksom gått tillväga? Ja, det är mycket läsning såklart. Och jag har suttit mycket på... mycket av det här finns ju öppet med läroplanerna. Pedagogen till exempel, här vid grönsakstorget, har suttit mycket. Och suttit i arkiven där och läst gamla läroplaner. Och, det har ju varit en intressant process. Och man upptäcker grejer till exempel som det här, som jag också nämner, det här med invandrarbarn i förskolan. Ett supplementärt material som kom på 70-talet och är väldigt intressant med det är för då lärare som ska, eller förskollärare som ska i förskolan som ska hantera invandrarna som har kommit nu. Och där är det mycket intressanta förklaringar om hur invandrarna är och hur de skiljer sig och hur de ska hanteras. Liksom. Och att förskolan är en viktig plats där man kan göra hanterandet. Och där finns ju många intressanta, det var ganska chockerande för mig att se att det var så öppet. Liksom. Just specifikt den boken, det materialet är det ju väldigt avvikande idéer även idag. Tycker jag. Invandrarbarn och föda liksom. För vissa är det inte värdig människoföda liksom. Det vi äter här och typ. Vissa läser inte böcker, då ska vi lära om bibliotek. Som att biblioteket är ett svenskt kulturarv. Ja, precis. Exakt. Det är liksom en massa märkliga, intressanta idéer som man har haft som ett liksom, medel för
pedagogisk personal i skolan att hantera de här nykomlingarna utifrån. Liksom. Nu ska de lära sig det här samhället. Spännande. Ja, det är ja, processen har varit intressant. Ja, det kan jag inte tänka. Men också det är jätteintressant just det här att du sagt att de här lärarna som sagt som vi pratade om tidigare, att det här är skolan demokrati, vi ska utbilda barn till bra samhällsmedborgare. Jag tänker just kring det här begreppet demokrati. Det är ju också någonting du problematiserar ganska mycket i din bok. Precis. Man kan väl i alla fall prata om 2 sätt som det här demokratibegreppet blir intressant, om man ska säga så, och problematiskt då, för att tala om realiteten. Det ena är ju i de här läroplanerna så framkommer till exempel att man använder ju demokratin, begreppet blir också en form av koncept, det är en idé om demokrati som förknippas med andra besläktade då, begrepp eller koncept som frihet eller liksom framsteg till exempel. Så. Och det man gör är ju att man monopoliserar lite grann det begreppet. Och skolan, det står i läroplanen att skolan ska tydligt ha man ska tydligt förmedla demokratiska värden. Men också ta avstånd ifrån värderingar som strider mot dessa. Står i läroplanen. Så barn bekantas ju också med de icke-demokratiska. Och vilka människor är det som kommer från de icke-demokratiska länderna? Liksom. Vad händer med dem när de träder in? Vad händer när vi pratar om flyktingvågor? Liksom? Höjden är ju det potentiella hotet om terror. Liksom. Syriska flyktingar som kommer och vi pratar om potentiell terror. Liksom. Det demokratibegreppet gör, och vi behöver inte gå in på till exempel USA och Irak till exempel, spridandet av demokrati. Demokratibegreppet det tar ju upp, det också går in hela tiden i den här liksom hierarkin. Att någonstans ligger vi i framkant, vi har demokratin, vi är fria och man kan betrakta de icke-demokratiska, man kan tycka synd om dem. Liksom. Ja, vi kan skänka er demokrati, vi kan lära er om vår demokrati om ni är villiga att lära er och anpassa er. Så det är det här när man monopoliserar på det här demokratibegreppet. Det är det ena man ska säga, om man ska prata om demokratin externt eller utåt sett om man säger. Sen tänker jag att det som demokratin också gör, som ligger i begreppet eller i idén om demokrati, det är att den också kopplat till rasismen, den behåller någon form av renhet. Alltså demokratibegreppet, när man pratar om ett demokratiskt samhälle så kan man också prata om frihet, man pratar om liksom jämlikhet, alla de här idealen och begreppen. Och samtidigt kan man då genom att säga att vi har ett demokratiskt samhälle skjuta ifrån sig rasismen till exempel. Just till det här periferin. Så det är så vi kan prata enkelt om att det finns, det är det här. Rasismen har inte sin plats i demokratin, den har sin plats i periferin, bland de högerextrema. Liksom. Demokratibegreppet klyver ju hela tiden så. Den behåller en renhet hos sig själv och betraktar de andra som perifera och liksom avvikande. Men hela min studie försöker just visa att det är mycket tätare sammanvävt. Det är inte så rent och enkelt. För att tala med deras egna ord, det är komplicerat. Ja precis. Ja, men det är bra, det är också en bra övergång till min nästa fråga här nu som handlar om att jag tycker det är också ett jätteintressant resonemang kring hur läroplanerna använder ord som just komplexa samhällen, alltså att vi lever i ett komplext samhälle och att vi måste visa tolerans. Jag tänker jag ska läsa ett till citat från min bok om det går bra. Ska jag visa. Den kulturkomparativa modellen är en lösning på ett uppställt samhälleligt problem. Den är skolväsendets svar på frågan om hur man löser en komplicerad samhällelig tillvaro. Redan på 1960-talet är idén om kulturell olikhet förknippad med komplikation. Det komplicerade samhället är då sammankopplat med växlingar i kultursituationen. I 1994 års läroplan för det obligatoriska skolväsendet står det i inledande avsnittet skolans värdegrund och uppdrag att det svenska samhällets internationalisering och den växande rörligheten över nationsgränserna ställer höga krav på människors förmåga att leva med och inse de värden som ligger i en kulturell mångfald. Vad gör det här med hur vi ser på saker och ting? Att använda de här typen av ord. Precis, alltså det finns ju en idé här bakom. Det som vi var inne på tidigare, det här komplicerade, det här med att det finns enheter som på något sätt ibland, det finns den här potentiella lösningen. Det finns en samvaro, det är det mångkulturella samhället. Liksom. Men det finns också problemet med krockarna hela tiden och liksom all komplexitet och problematik som kan uppstå där. Det som
skolväsendet bygger ju på en idé. De har en idé om, de förmedlar ganska tydligt en idé där just den här idén om internationalisering och det nu komplicerade samhället. Det finns en kronologi i det som inte sägs, som inte nämns, som bygger på den här idén om en ursprunglig enkelhet som har blivit komplicerad. Den har blivit internationaliserad och sammanblandad. Det här är exakt den typ av kulturnostalgi eller romantik som man faktiskt brukar förknippa med det högerextrema. Ja, det var bättre för... Ja, det var mycket enklare. Det var liksom enkelt och det var homogent. Och liksom, men så, vi vet ju att så, människor har ju rört sig under liksom alla tider. Och där tycker jag det blir väldigt tydligt och intressant hur skolväsendets idé om den här, hur samhällets liksom tillstånd just nu bygger på en modell om liksom någon form av enkelhet som nu har blivit komplicerad. Därför ska vi lära oss om det nu och förhålla oss till det nu. Liksom. Där visas ju tydligt hur sammanvävt de här kulturrasistiska det är ju jättelätt att dra den slutsatsen då. Om det var enklare förr, varför ska vi blanda oss nu då? Alltså, varför ska vi göra det? Varför är det värt? Att ens kunna ställa den frågan, är det värt? Det finns så många föreställningar som gör det möjligt att ens ställa den frågan, är det värt? Som att det tidigare liksom har varit annorlunda. Trots att det har varit mycket rörelse tidigare. Ja, precis. Och det hänger också upp med det, som ordet tolerans. Att vi måste visa tolerans. Precis. Att det finns något underbyggt jobbigt i det, som du skulle beskriva om. Precis, alltså toleransbegreppet som är jätteväl använt i de här idéerna om diskussionerna om mångkultur som toleransbegreppet, det bygger, alltså själva begreppet per definition under den tiden som man använder det på 90-talet innebär ju att det måste finnas en avvikelse att uthärda. Det är själva innebörden av definitionen i Nationalencyklopedin av toleransbegreppet som man använder i de här diskussionerna. Det finns en avvikelse, det finns en motstridighet som vi ska tåla och uthärda. Det säger också någonting om idén, liksom grundidén om samhället, om hur vi människor relaterar till varandra. Så jag tycker när man pratar om liksom de här tendenserna i samhället, vi drar åt höger och så vidare i samhället och högerpopulism, högerextremism, så tycker jag att det här säger någonting om att det kommer inte från ingenstans. Det är inte så att vi plötsligt har blivit högerextrema från ingenstans. Många av de här idéerna har ju funnits, grunden är lagd. Det är det jag menar med den kulturella förklaringsmodellen. Grunden är lagd. Liksom. Och då är det inte så svårt att dra de slutsatserna vid behov. Nej, precis. Vi ska runda av, tror jag lite. Jag har en sista fråga. Och det är ju så att i invandringssynologi så är det är ju det får man ganska säga, hård kritik mot läroplanerna och svenska skolsystemet, eller väsendet. Hur borde man då göra för att komma ur det här reproducerandet av kulturrasism? Nu får du lösa alla världsproblemen. Men jag kan väl ganska direkt, jag kan väl säga liksom att så här, alltså boken, det finns ju inget syfte i boken av att den ska ge någon form av lösning eller liksom jag har inga anspråk på att bli inbjuden till några politiska diskussioner om hur vi ska lösa skolväsendet. Det här är just någonstans tvärtom att visa på problematiken i skolans grund, i demokratins grund någonstans. Det är det jag vill visa. Så det ska ju snarare dra fram strukturer och problem snarare än att hitta lösningar, göra så här. Liksom. Verkligen inte. Alltså, någonstans är ju det här, om man går ännu djupare så bygger ju där jag sa att jag började studien med Bourdieu och Althusser och de här så där kan vi ju också sluta då kanske. Alltså, någonstans om vi begriper skolan i sin samhälleliga kontext. Det är också ett kapitel som är ägnat kring skolans funktion. Liksom. Vi har en kapitalistisk produktionssätt där skolan då har vissa syften. Dels kopplat direkt till arbetsdelningen, att tillgodose arbetsdugliga individer och så vidare. Med också syfte, alltså det ska också anpassas utifrån krav på teknikalitet just nu till exempel och så, vad man ska lära sig. Skolan svarar ju mot någonting. Skolan är ingen fristående enhet som ibland framhålls i liksom liberala diskussioner, till exempel skolans liksom neutralitet eller opartiskhet eller så. Det är ju uppenbart när man säger att man ska ta avstånd till värderingar också att det inte är opartiskt. Men det jag vill säga bara på tal om det här med vad kan man tänka, alltså dels tänker jag, för att inte bli för långrandig här,
skolan, så länge den har den här funktionen i det här produktionssättet där vi har, att den ska reproducera produktionsförhållandena, så kan den ju inte, så hur vi än förkastar hela kulturrasismen, förkastar den kulturella förklaringsmodellen, om skolan fortfarande ska tillgodose den här funktionen i samhället, att bygga vidare, reproducera, smörja den här delningen, då kommer den göra det med andra modeller. Vi har meritokratin, betygssystemet är också en sån ideologi för att reproducera det här. Så kulturrasismen är inte det enda. Så jag menar, så skolan, man måste prata om problematisera skolans funktion. I sista hand handlar det om någonstans att prata om reproduktion kontra revolution, skulle jag säga. Alltså, skolan reproducerar ett produktionssätt. Ska skolan göra annorlunda? Dels måste vi prata om revolution och på vilket nivå. Pratar man om revolution i skolan, så tror jag inte man kommer någon vart om den bara stannar i skolan. Det måste liksom komma till andra ställen. Man måste tänka på hur man organiserar samhället. Man måste tänka på hur man organiserar liksom produktionsförhållandena. Det är det skolan ska svara till. Så ett annat exempel skulle kunna vara, också som korresponderar mot det här, är att de här lägerskikten som jag pratade om, där det sker en fragmentering, där har man ju en konkret sak där man skulle kunna kritisera, dekonstruera, förkasta de här kulturella förklaringsmodellerna och liksom bortse från dem, och vi accepterar inte dem. Vi de här skikten liksom. Vi är enade oavsett vilka kulturer eller vad vi pratar om här. Vi utgår från andra faktorer liksom, för att ändra våra levnadsförhållanden. Liksom. Vi accepterar inte den kulturella förklaringsmodellen. Nej. Det är en sak man skulle kunna göra, det är direkt kritik av det. På så sätt skulle man kunna göra. Men jag skulle säga någonstans att tro att ändra skolan, det är ju att driva bort sig själv. Liksom, om man tänker att det är bra med mottendenser, alltid. Men det måste korrespondera till mottendenser i samhällets produktiva sfär. Tack. Får jag lyssna? Tack så mycket. Ja, men tack, det är superspännande. Jag har inte riktigt formulerat den här frågan ändå, men jag ska försöka. Men jag har en sorts tanke om att en socialdemokratisk idé om skolan i relation till klass är att den ska vara kompensatorisk. Alltså det har till och med funnits en explicit sån idé. I den mån att det ska liksom, skolan ska kompensera för klasskillnader. Och det är ju på samma sätt som du säger här, att det är ju någon sorts sympatisk utgångspunkt, samtidigt som det som kompenserar i realiteten också innebär är ju att arbetarklassen ska lära sig att bete sig som en medelklass till exempel. Och jag var nyfiken om det känns som att du är liksom inne på liknande tankar i relation till det här hur kulturbegreppet används. Men om det också finns någon liknande sån tanke om det här, alltså att man ska kompensera för de här kulturskillnaderna på något sätt. Och liksom i relation till det kanske också liksom för vilka som det här kulturbegreppet är till för eller tänks vara till för i de här skolplanerna. Om jag ska svara på den första delen och säga vad jag tänker, det kompensatoriska i kulturbegreppet. Först och främst det kompensatoriska i klassen, den socialdemokratiska idén som du är inne på. Det är uppenbart att vi har ett klassamhälle. Så den är liksom, reproduktionen av klassamhället har ju tillgodosetts till stor del av skolan. Så där finns också motstridighet som vi såklart pratar om här. Att man har goda intentioner, men det är uppenbart att något annat som reproduceras. Så det är det ena. Kulturbegreppet, att kompensera. Det här är intressant för att en sak jag kommer fram till, jag vill inte avslöja för mycket av vad jag kommer fram till, men en sak som är en av mina slutsatser, för du har rätt i att det finns ju en ansats här, alltså en av mina slutsatser här är just att vad är skolans svar på det komplicerade samhället som är kulturellt komplicerat? Svaret är att rota eleverna i sina båda kulturer. Det är svaret. Så det är ju en form av, jag vet inte om man ska kalla det för en kompensation, på ett sätt är det det. Socialstyrelsen har ju en modell för
reaktionsmönster vid kulturkollision till exempel hos invandrare då. Där till exempel det här med förnekelse till exempel av sin ursprungskultur eller till exempel förnekelse av den nya kulturen. Och, så. Och någonstans är idealet som skolväsendet har, det är ju hela tiden, det är samma med kulturkomparativismen, den era vi är nu, att vi ska jämföra likheter och skillnader. Det är hela tiden så här, bevara ditt arv, men också lära dig förhålla dig till det nya. Så någonstans i det här kompensatoriska så kommer man ju aldrig överge den kulturella förklaringsmodellen. Det är ju en motstridighet som är uppenbar. Att någonstans kommer vi alltid, giltigheten för kulturrasismen, när kulturrasismen väl krävs, kommer ju alltid finnas där. Det är den kulturella förklaringsmodellen. Vi säger ju aldrig att när du har lärt dig det här så är du exakt som oss. Liksom. Utan du har ju ditt kulturella arv. Det är bara att du kan båda. Liksom. Du är rotad i båda. Så att säga. Det främmande försvinner ju inte. Gränsen försvinner ju inte mellan kulturerna. Det är alltid kulturer liksom, som finns. Så. Och där finns också tydliga modeller och idéer av till exempel hur det blir när invandrare efter ett tag i Sverige åker tillbaka till sitt hemland och inte känner sig hemma. Typ. Någonstans till och med, säger man. Inte känner sig hemma någonstans. Så det finns ju hela tiden en problematik. Det är en överhängande problematik hela tiden i det här. Hur man än vänder vidare på det. Liksom. Så... Vissa tankar.